Erik, 4-4 är en väldigt osannolik match. Beskriv den ur ditt perspektiv. Ja, alltså det är först och främst väldigt frustrerande att alltså förutsättningarna är inte världens bästa. Men jag tycker vi försöker spela det spelet som vi vill spela. Men sen blir det svårt och tufft med en inte jättebra plan och lite tveksamma domslut hit och dit. Men ja, 4-4, vi gör mål men vi släpper till lite för billiga mål tycker jag. Det var ju väldigt grinigt, speciellt man märkte när det var så här klungsituationer och sånt i frisparkar, då var ju domaren fram varenda gång nästan och kommenterade. Var det mycket små tjuverier och sånt som man inte såg också? Eller? Ja, det brukar det vara när man möter lag från öst. I fasta situationer främst, då de håller i och drar och tjuvnyp här och där tycker jag. Men samtidigt så det kommer det vara i serien också. Men vi får vänja oss vid det och liksom göra det bästa av det. Jag tycker att samarbetet funkar på mittfältet? Det känns bra. Kändes bra mot Gävle och Åtvidaberg också. Och idag så jag tycker vi hittade en del kombinationer och liksom sådär. Sen kunde väl försvarsspelet över hela banan varit lite tuffare tycker jag. Ända uppifrån ner över mittfältet och backlinjen också. Men vi skapar 4 mål och samarbetet finns där och blir bättre för varje dag tycker jag. Ja, Micke har ju väldigt många kontringssituationer och sådär. Är det någonting som ni där längre fram skulle kunnat jobba bättre på för att undvika det? För oss menar jag kontrings. Ja. Ja, alltså vi får ju en hel del kontringslägen och klart vi borde utnyttja dem bättre. Jag har väl någon som jag ska sätta dit när jag är lite ovaksam. Men ja, jag tycker inte FC Micke var särskilt bra, utan vi skulle nog vunnit den här matchen om vi varit på en lite högre nivå. 90 minuter känns bra. Ja, absolut. Det känns som att man har brukar alltid vara så här på försäsongen, sista 15-20 minuterna, att de inte riktigt sitter eller orken sitter fullt ut så, men ja, det känns bättre och bättre för varje träning man får, varje matchsituation, så det känns bra. Vad tycker du annars där om lägret på Cypern i stort? Ja, det är bra. Det är bra. Bra hotell, bra väder. Sen kunde väl planerna varit lite bättre, men nu är förutsättningarna som de är. Och tycker gänget och laget jobbar på bra varje träning och gör det bästa av situationen. Ja, det är ju så i Superettan så kommer vi få möta betydligt värre planer än det här faktiskt. Ja, jag har hört talas om det. Så, nej, men det är bara att gilla läget. Det vet ju alla också. Liksom, men det är lite frustrerande när det studsar och far lite, men som sagt så kommer det se ut så i Superettan och vi gör det bästa av situationen. Har du någonting som Micke Kloss behöver titta på och undersöka nu efteråt eller? Nej, det tycker jag inte. Det är väl alla har väl lite småskavanker så här efter en tuff match, men nej, vi tränar på imorgon också och det känns bra.